Jag är Kenneth Klocka. Jag gillar att rocka. Jag sniffar lim. Dag ut och dag in. Men jag röker inte. Din mamma röker. Och din pappa röker. Till och med mormor. Och hennes lilla, lilla hund. Hon bor i Lund. Hon äger inga pund. Hon spenderar det på en hund. Som hon döpte till Annelund. Ja, men hunden den röker inte. Men det är ju mormor min sann. Men jag röker inte. Jag slår dem som röker. Jag är musiklärare från Piteå. Jag känner en som är väldigt rå. Han heter Råa Roger. Han tar små, små droger. Ja, det gör jag också, precis. Men jag röker inte. Respektera träden. Speciellt trädryck. Ja, kan ni tänka er? Han skulle till Göteborg i en korg. Men han hamnade i Kongo. Sicket mongo. Mitt namn är Kenneth Klocka. Nej, jag röker inte. Jag sniffar hockeypulver. Och jag säljer det till mina kunder. Alla är pundare. Ja, jag röker ju inte heller. Det är för farligt. Mitt namn är Kenneth Klocka. Nu ska jag gå och rocka. Tack och hej!